Ja, Haldo Nilsson, var är vi nu någonstans? Det är Boda, Fäbodarna. På Boda? Skog. Byskog. Vi har varit och letat en bra stund här nu, men och egentligen är vi på jakt efter Österfäboan. Vet du någonting om de här boan nu? Nej, ingenting. När var du hit som lillpojk då? Ja, lillpojke, men 1950-talet någon gång. Hur gammal var du då? 30. 28-30 år. Ja. Erik, har du några minnen härifrån då? Nej, inte från det, men jag visste på den här. Vi gick till Omsjön, fiske som barn. Gick på allt upp dit. Gick ni förbi de här då? Nej, det var en avtagsväg upp hit från vägen till Omsjön. Och här, Kronlina gick ju alldeles, och den här vann, den var instängd, hela Kronparken var i Haga omkring. Jag minns vad du var. Nej, inte att det var Haga. Ja, jag har sett resten. Ja, men det var då så att inte korna skulle få komma in dit och beta. Thank you.
titta hur mycket det är nu. Jo, det är kol här då. Kol. De har elda här. För på stugan är där. Och det där uppe, det var lagorn då? Ja. Här är nog boning förut, här är kol. Här. Och liven i Boda som hade det här. Ja, det här är nog en grön efter en fäbodstuga som tillhörde Boda. Hur långt är vi från de andra stugorna nu? Då ska vi inte vara långt ifrån där Jäkvistan hade sin fäbod. Och hur långt är vi från de andra jag filmade? Ja, det är bara nog kanske 30-40 meter högst. Ja, Haldo, vad är det jag filmar nu? Ja, det är gröntinlagård eller vad det är för någonting. Och vad är vi? Det är Jäkvisslefäbodarna. Alltså boförboan eller österförboan. Ja. Och hur långt är det här ifrån de vi filmade för en stund sedan på Boda? 150 meter ungefär. Ja, just det. Och i den här dungen, grandungen, så har det legat fäbodstuga för länge sedan. Men där ser du, det ser ut nästan som en bro. Du, när avvecklas de här fäbodarna då? Som jag hört Arne Erdin säger så är det 1932. Det är nästan 70 år sedan. Vad forslades de då? Det får du svara på. Ja, vad jag vet så tog Robert Gerdin igen lagor där. Körde hem till vi. Man var en väldigt stor lagor där. Men boningshuset hade det där ramlade ner i kors. Vilka hade boer här då? För det var Gerdins det. Vilka då? Ja, det var Roberts, Erik Gerdin och Jonke Gerdins. Och så deras förfäder hade korna här. Vet du hur många stugor det var här och lagård? Ja, för att det var bara en här. En stuga? Ja. Och en lagård? Och lagård. Och så var det några uthus här förstås. Ja, vad jag minns så fanns det bara en boningshus kvar här. Och vi var här, om vi skulle gå till Ångsjön och fiske, så var vi upp hit. Och då var det, hon inred, det var huggare som, de hade sommarhuggning här. Men det var inte någon stor en. Och jag skulle knappast tro att det var rätt i fäbodstuga. Ja, det var Liven som hade fäboan här i Boda. Och det var inte med Hilda Ledin som då hon var lillflicka så var hon här och, som bopiga. Och hon frågade mig då om pappa min spelar fiol fortfarande. Nej, säger han, det är länge sedan han slutade, han skadade ett finger. Ja, han var här och spelade sådana. Här är fäboan här, hade med sig fjol. Och det var väl innan han var gift, det vet du, var ung. När kan det ha varit ungefär? Ja, det var i början på 1900, 7-8 eller sådär. Ja, där uppe låg ofäboan en gång. Thank you.
Jo, Arne, igår så var ju Erik Edvall och Haldo och jag upp till Österfäboan och lyckas efter mycket om och med att hitta igen Fäbovall och även då Boda bys fäbostugor, det lilla som är kvar. Och vi försökte så gott vi kunde att få en bild av det här. Men du kan väl hjälpa oss och ge lite mera kött på benen. För de här låg ju på Gerdins. Ja, är det min tid? Kom du. Ja. Som sagt, då var det... Jag har ju inte någon riktigt minne utav själva verksamheten för att jag är brun på det. Men det jag säger, jag har hört en del fakta möjligen som jag kan relatera. Och det är väl att stugan, fäbodstugan som höll till här på det här så stället, så hon revs nog någon gång, jag ska se vad blir det, omkring 30-talet, eller där omkring. Och sen så är det bara det att jag vet ju ungefär vad stugan har stått där. För att ja, själva grundstenar och sånt där har ju stått kvar, så de minns jag ju väl var det var någonstans. Och så finns ju då vissa rester efter några hus där som lagård och så flera sådana här fäbodstugtomter. Hur många kor hade de där uppe, vet du? Nej, det vet jag inte, för att men man kan ju gissa sig till, om man uppskattar själva antalet fäbodstugor eller de som hade där. De kunde ju ha 4-5 djur per skaft där. Så det är inte otroligt att det kunde vara 25-30 kor eller mer som gick där. Du berättade för mig tidigare om att Åströms nere på Ängom, de lät stycka ut en bit för fäbodvall där uppe. Ja, det gjorde den ju, och den själva tomten vart nog aldrig bebyggd, för det har aldrig varit någon stuga där. För att det var väl det att det avtog själva verksamheten, lades ner för snabbt så att de hann med andra. Det vart väl en markant förändring och det där. Så att det, och där blev det aldrig att de byggde det ändå inte. Fast tomten finns ju kvar tydligt utmärkt. Nej, men vad jag tror, varför inte Åström eller det byggde, var det att de sålde de vet och flyttade hit till Järkvissle. Palmrots, hade de någon fäbodvall? Ja, jag kan inte bekräfta det, men jag tror att de hade det där. Mm. För att det finns ju en del längre upp där, och så, men det kanske var skogskoj, men det var en byggnation där på Palmets skifte. Lite längre upp där, man säger, norr om en jävla val, en bit, inte så långt ifrån. Berättades någonting bland de gamla här om fäbodlivet där uppe tidigare? Ja, jag kommer inte ihåg något sånt där, för att klart att de kunde berätta lite, för att men det är ju att man var så pass ung och hade väl inte något större intresse till sånt där då, så man låg väl inte på minne om de sa något lite grann. Eller. Du har aldrig hört någon skrockhistoria eller något sånt där? Det brukar ju finnas det med på alla. Jo, men inte där var i fall. Sånt har de väl berättat heller. Ja, skogskojor och sånt där som fanns mycket då. Men åter kanske fäbodar, men inte just den där fäbodvallen. Därför har jag inte hört något.
med spökhistorier. Ja, det är för det där med filband och kort där, det är någonting som inte man hade godtagit på. Den är redan med nu, så ingen fara. Ja, jag skulle tro det, liksom, att det är ju klart som dagen. Men... Ja, enligt mitt förstånd så tror jag att jag har ritat hur fäbodarna låg. Det är alltså österfäbodarna? Ja, från Boda räknat vid E.P. Eriksson där vägen gick upp. Om vi tänker så att vi vandrar den vägen, berätta gärna hur bodarna kommer en efter en, allt eftersom vi vandrar här. Ja, först kom vi till Nikolaus Backlunds fäbodar. Sen vandrar vi vidare till Liv, senare Annells. Och så trodde väl Modins att de skulle bygga en fäbod och börja med Lagon, och det stannar med den. Och jag tror att den finns kvar där. Det vet jag inte, men jag tror det. Det kanske är den Lagon, Erik, vi såg här i höstas, som är väldigt väl bibehållen. Det är ju relativt sett i alla fall. Så det var den som aldrig blev Lagon. Det har aldrig varit någon kor eller någonting där. Det blev stagnation. Och så sen har vi Lins, mina svärföräldrars fäbod. Och Westins och Gerdins i Järkvissle. Och Westins, det var alltså länsman Libers gård ner på Ängom. Ja. Sen blev det arrendatorn, det är ju Jonas Magnus Westin. Och det är därför du kallar det Westins fäbod. Ja. Ja. Vi ska väl säga också att de som du nämnde nu alla, bortsett från Gerdins, de ligger inom Boda by. Ja. Och Gerdins låg i Järkvissle by, precis på andra sidan gränsen, kan man säga. Så att det var egentligen samlat en större fäbod här, som där gick till med en bygräns igenom. Ja, vi hade Annells fäbod där. Och Tora. Att Tora. Alltså, var det Modins då som hade Annells fäbod? Ja, just det. Det var det. Så Tora syster var i fäbodarna hon. Så hon var fäbodjänta? Fäbodjänta. Ja. Men du, när tog de djuren till fäbon på försommaren? Före midsommar. Och hur länge hade man det sen då? Ja, till i augusti. Började bli mörkt då. När du var dit, var det på helgerna man gick dit? Ja, då? Ja. Var det så här spelhelger då liksom? Då det var dragspelare fjolmän och liknande? Och jag minns en gång, vi var ett par stycken, jag minns inte, men jag tror att Annie Gerdin var med. Och vi går vägen till Boda en bit. Det var en lördag eftermiddag. Och när vi går tillbaka, vi hittar ju på, vi ljög helt enkelt, att nu hörde vi musiken och nu kom de. Och när kvällen var så kom de. Men vi hade ingenting hört, men vi inbillade dem det. Och hur får de att gå dit då? Ja, det. Och då hade de ju med sig folk som följde med.